Daniel här, legitimerad fysioterapeut och projektkoordinator här på Malkars träningscenter. I vanliga fall ser ni mig full show med planering av nya anläggningar och träningsupplevelser. Men de senaste månaderna har jag tillsammans med mina kollegor lagt enormt stort fokus på att anpassa verksamheten utifrån rådande situation. Så jag tänker att ni ska få hänga med ett varv i lokalerna och titta på några av de åtgärder vi har utfört. Häng med! Förutom de allmänna råden om att till exempel stanna hemma vid minsta symptom och att hålla avstånd har vi på Malkars träningscenter vidtagit kraftiga åtgärder för att kunna garantera säker träning för våra medlemmar. Som till exempel här i våra konditionsparker har vi installerat plexiglas för att möjliggöra avstånd till just dig när du är och tränar. Nu står vi här vid gruppsalen på Malkars Västra. Vi har sedan länge arbetat med digitala lösningar för att öka tillgängligheten för er medlemmar. Genom virtuell träning kan vi sprida ut deltagarantalet över dygnet och vi kan erbjuda pass nästintill varje heltimme. Just nu pågår ett skivstångspass här inne, så ta en kik och inspireras! I våras var vi snabba på att dra igång vår egenproducerade online-träning, Malkars Play & Go. Så nu kan du träna när du vill, var du vill, med våra egna inspiratörer. Vi var av ett härligt Tabata-pass med Frida, dansa loss med Maja eller avnjuta ett harmoniskt yogapass med Emma. Just nu pågår ett Tabuti-pass här i bakgrunden. Vi utvecklar ständigt utbudet, så håll utkik på hemsidan eller via appen. Förutom digital träning så erbjuder vi på Malkars träningscenter fortsatt gruppträning, om än ordentligt anpassad efter rådande läge med reducerat antal platser. Våra utegym står redo, vi kör ut i klasser flera gånger i veckan och vi kör ur och skur. Senaste tillskottet i digitala träningsupplevelser är Malkars Live. På ett givet klockslag flera gånger i veckan kan du träna live tillsammans med oss. Självklart finns det gott om handsprit på våra anläggningar och förutsättningar för att kunna hålla en god handhygien. Som alltid värdesätter vi fräscha och rena lokaler. Tillsammans håller vi i, vi håller ut och vi håller igång. Ta hand om er!